Näslund. Peter Nordström. För Schäfts. Och returen mot Jörgen Jönsson. Hakar men ingen utvisning. Backhanden är farlig. Thomas Rodin. För styrning av någon. Jörgen Jönsson fick bakom kassen nu. Och Slund Nordström är framför. Får en crosscheck, han lovar ingen utvisning, men det var nära. Andersson ryckte till. Och så får Nordström över chansen. Och då leder Färjestad. Slutspelsmål, gjorde två i semifinalserien mot Skellefteå. Här studsar pucken till slut rätt för Peter Nordström och Färjestad. Ja, Jönsson lägger upp en backhandspassning där som tar till Åslund som sparkar den där vidare till Peter Nordström. Vi ser här, bra spel av Jönsson som får en sparka till sig från Åslund. Här ser vi Stefan Lee bakifrån, en kniper precis mellan benen. Det finns en lucka där, men han hade inte klubban i sig när Stefan Lee vid det tillfället. Det blir en väldigt snabb situation. Dels backhandpassningen upp, koncentration för Liv på den pucken och sen en spark till Peter Nordström. Och hela Värmland skrek Nordström i en enda takt när Mikael Johansson skjuter och Stefan Liv gör en fullständigt briljant räddning med vänstra skridskospetsen. Liv går in och där är en ny möjlighet för Mikael Johansson. Var han hakad eller fasthållen? Ingen utvisning. Och Liv får sannerligen ligga i för att freda målet. Han har hjälp också, ser vi. Precis det här vi pratade om. Den som får det första målet får också självförtroendet. Vågar kliva fram kanske en halv meter, en meter extra och får det där trycket på motståndarna. Här ser vi just vilket läge. Otroligt mitt i slottet. Mikael Johansson, fantastisk räddning av Stefan Liv. Och här kommer han igen. Nu lite från sidan den här gången, men kliver in. Och vi ser det där. Där har Mikael Johansson klivit förbi Beach. Jag menar, hade det bara varit för en minut sedan hade han legat bakom. Då hade man inte fått det där läget. Trilskast med pucken i egen zon sådär. Jesper Mattsson. Och Björn Melin får inte undan pucken andra gången heller. Tredje då. Mattsson fick en tryckare av Andreas Falk. Spelar vidare. Ja, nu är bra liv här i Löfbergs lilla arena. Johan Björk väljer en välsning upp till Melin där som han får svårt att kontrollera mitt i zonen. Och därför blir det farligt. Det gäller här nu att man spelar enkelt, man lugnar ner sig, man låter känslorna kalla lite grann i H71-läget. Och trötta, eller så att säga, tråka ut Färjestad nu som är inne i ett stim här just nu. Loma attackerar bland annat in i Kåberg. Rodin är högt uppe för att stoppa. Nico Loma får emot sig Sommerhåri. Gör Melin. Han lyckas inte få någon. Nej, vi ser ju här. Det där är ju ganska enkelt. Loma lägger ut den här till Melin. Han ska ju han få ut ur zonen. Oj, vilken press från Färjestad. Oj, vilken press det får mig att säga. Men HV kommer ju inte ut i egen zon. Nu avblås för en offside. Ja, jag står och tittade på Tommy Samuelsson och Per Jonsson när målet föll. Ingen av dem så målet, för båda tittade ner i golvet. Var oerhört förbannade för att det inte blev utvisning på Mikko Loma. Sen när de insåg att det blev mål drog de inte på smilbanden. De ville bara ha Thomas Anderssons uppmärksamhet för den där utvisningen. Nordström igen, han är pigg. Inget fel på Åslund heller. Nu är det en avvaktande utvisning på Grillfors. Kommer Schäfts. Martin Schäfts kommer ända fram dit. Och jag tror visar att han träffar stolpen. Eller är det möjligtvis armen på Stefan Liv. Men nu är Färjestad-pressen total. Och publiken, de är med där också. Tufft för HV. Verkligen. Man är inte nere i brygga. Det vill jag inte kalla det. Men helt klart är att Färjestad har fått ett grepp om dem här. Söker det skottet och returen från Rickard Wallin. Jesper Mattsson mot Loma. Han har petat loss den där pucken för Ligor. Han kolliderar nästan med Mattsson. 15 kvar, 5 och 3. Här är Rodin. Jesper Mattsson vill ha tillbaka pucken. Rodin väljer istället Jörgen Jönsson. Thomas Rodin igen. Säkert Liv. Jesper Mattsson. 5 sekunder kvar, 5 mot 3. Jesper Mattsson. Och Stefan Liv visar stabilitet och säkerhet. Och då är det bara ett par sekunder kvar i numerärt överläge 5 och 3. Ja, tre skottlägen här och Stefan Liv har faktiskt ganska bra sikt här som vi ser när han tar den där. Wallin står framför mål men inte i ansiktet, inte framför ansiktet. Att släppa en retur som jag tycker Stefan Liv ska ha, för det blir otroligt farligt där på Wallins retur.
Och Liv har inte den där pucken. Och var är den? Har den i stolpen där på returen. Vilken möjlighet. Liv har tappat klubban här också. Så nu är det viktigt att få ut den. Och det får de också. Chris Beach, han har faktiskt med sig Timo Laine. Men då är Jörgen Jönsson där och läser situationen. Och här kommer mera från Färjestad som var oerhört nära 2-0 alldeles nyss. Liv kommer blockera den där. Hur torka svetten ur pannan. Det är det många som gör. Hur nära var pucken att gå in bakom Stefan Liv för 2-0 Färjestad? Ja, det är två gånger om här som Stefan Liv tappar, tycker jag, skott som han ska ta och inte släppa det tur på. Holös är det som skjuter först. Vi ser här, den här har han i plocken, tror han. Ni ser här Nordström som lägger den backen här och den tar... Nej, den tar... Det är som en passning i sidan blir den. Stefan Liv är med på den här turen och slänger sig och gör en riktig desperationsräddning där. Fortfarande möter överläge för Färjestad. Alvarna med utfall av andra kan Pidors med ganska bra fart. Voltilainen gillar det där läget, han gillar det mycket, mycket bra. Vad händer nu då? Han får pucken mot Törnberg! Och returen är kvar för Per Gustafsson. Och så kommer en Färjestadsutvisning på Jörgen Jönsson. Vidaren petar loss pucken. Här nu för Jesper Mattsson. Wallin hoppar undan som Mikael Johansson istället får ta över. Jesper Mattsson till vänster på backposition. Samtidigt som Gorren faller framför kassen. In i utvisning, men vilket läge han får! Helt utan någon HV-spelare i närheten alltså. Rodin står också på blå linjen. Helt oattackerad har han. Ja. Superläge då. En chans. En stort klubblag i Gorren ska vi veta också. Det är som ett klubblag på en målvakt. Ändå missa. Jesper Mattsson med passningen in. Det kan fortfarande bli farligt. Storbladade. Gorren finns där men kommer inte åt. Och då är det signal när Liv stoppar Rickard Wallins avslut. Minuten kvar i numerärt överläge för Färjestad. Och då är det stort. Ja. Jörgen Jönsson vinner klockrent. Dominik Ranja. Först styrning av någon. Var Martin Schäft. Ja, bra gjort av Ranja. Jörgen Jönsson. Per Åsten är framför buren. Jönsson för Peter Nordström. Matchens enda målskytt. Jönsson igen. Nordström och Jönsson i samarbete. Åslund framför buren. Nicolas Angel och Nicoloma emellan för HV. Nu tappar de två, nästan tre spelare HV bakom förlängd mållinje. Schäfts. För Dominik Ranjak. Bra avslut från honom nyss. Här är Schäfts igen. Matar höger direkt Jörgen Jönsson. Jag gillar inte de där skotten när man får dem där långt ut på vinkeln. Det är nästan dödfött att skjuta därifrån. Nordström tappade hjälmen i situationen. Ingen utvisning. Nordström måste åka och byta. Annars blir han utvisad om man spelar utan hjälm. Och HV får undan pucken. Viktigt moment för HV71 att få undan pucken i ett ganska så utsatt läge. Singelsekunder kvar i numerärt överläge för Färjestad med Emil Kåberg vid pucken mot Nicoloma. Strax är Ullström med i spel igen. Schäfts. Stefan Liv är säker i den situationen. Det var en ganska lurig puck. Ja, det var det. Jag tror att han har lite småskymd där också. Men hinner se pucken precis i sista svängen. Peter Nordströms hjälm i vägen för aktören en stund. Ullström tillbaka igen i spel. Åslund fick en tryckare utav Voltilainen men lyckades vända upp i sista stund så det blev en smäll åt andra hållet istället. Kåberg smäller på. Och Bastiansen smäller på. Och HV kontrar. Martin Törnberg i samma läge som senast nästan. Flippar mot mål. Tanken var för Kamil Pirosh. Möter Ari Wallin och då vinner Färjestad tillbaka pucken. Ja, resolut arbete där. Wallin som kliver in och tar Pirosh. Här Gustafsson. Det är fredag kväll i Löfbergs lila arena och SM-final ishockey, det låter så här. Kanske lyfter Färjestad en aning, hoppas. Tjena till och lägger upp på båda! Mikael Johansson lyfter en felstånd ner hos Stefan Liv! Och Färjestad har två! Slutspelsmålet från Mikael Johanssons sida. När han kommer upp i första femman så ser han till att göra mål också. Arvika fostrade Johansson. Ja, det är en hög puck här. Ett högt dragskott som Holös drar ut från dålig vinkel. Stefan Liv hoppar upp för att den är väldigt hög den där pucken. Det kan vara något fråga till att han, varför ska han hoppa upp och... Sen blir det helt öppet mål för Mikael Johansson som slår in returen.
Vad säger du om Stefan Livs agerande i den där situationen? Nej, den är inte 100%, men samtidigt han har mycket folk framför sig. Det kommer en hög puck som inte kommer fram till honom. Den stannar alltså på Rickard Wallin. Då hoppar han upp, där förlorar han en värdefull sekund. Sen landar han, sätter sig ner direkt i V och då går pucken åt sidan. Kenta Johansson har tagit timeout på klockslaget 6.54. Så farligt spelat, men skickligt av Andreas Falk att hantera pucken. 4-2. Med Ullström vid pucken och så kommer inspelet. Där är Falk och så räddar målet. Det var i returen då. Ligger det på mållinjen i mål va? Var är pucken? Ja, det är blåst för spelare i målgården. Det är blåst för spelare i målgården. Och pucken ska släppas i neutral zon. Inget mål. Oavsett om pucken är över linjen eller inte, det kommer inte Thomas Andersson att bry sig om. Här kommer situationen. Ja, det här är bra. Man kommer 4-2. Vilket slit här av Falken som kommer till den här situationen överhuvudtaget. En bra räddning av Gustafsson. Men ja, inte i närheten av inne pucken. Ullström lägger fram den här backen. Otroligt bra arbete här av Falken innan. Som sliter sig förbi Johan Motin. Färjestadsbacken. Nej, men sen är den inte, ens över linjen där. Den skickas undan sen utåt höger i bild härifrån sett ganska raskt. Och han håller ju faktiskt benskyddet där på mållinjen också. Så att det är nästan omöjligt att få in den där pucken. Även om du, Johan Davidsson, känner annorlunda. Och Stolan är där, bra retur i mål. Johan Lindström får marginalen med HV den gången. Och därmed har liket som han kallas för reducerat med nästan prick halva den tredje perioden kvar. Skott från håll, folk på mål och Lindström reducerar. Känner igen den va från Färjestads andra mål? Den ser precis likadana ut. Nej, Åslund, han med igen. Och pucken till Jörgen Jönsson som gör en underbar drag. Och han gör det där Jönsson! Jättebra! Men han blir stoppad i absolut sista stund av Stefan Livs målvaktsklubba längs mållinjen. Han gjorde en sån där drag mot Skellefteå i SMC med 4 här också. Jörgen Jönsson, det är så där man minns honom när han var som bäst. När han kunde göra de där, hålla sig kylig, hålla i pucken en extra sekund. Och just göra de här oväntade grejerna. Men Stefan Liv gör en fantastisk räddning där. För det är skickligt gjort det Jörgen Jönsson gör. Och det blir en svår räddning för Stefan Liv. Då har vi varit i zon för att skapa något på en bra stund och titta på klockan. Den försvinner iväg. Värdefulla sekunder för HV71. Färjestad har 2 mål mot 1. Liv glömde bara vattenflaskan. Kim Ståhl. Gustafsson styr undan den gången. Temo Laine är bakom. Det är Jörgen Jönsson också. Pucken är på blå. Mikko Loma. Här kommer avslutet från distans. Pucken stannar hos Per Åslund. Och Peter Nord. Här kommer Peter Nordström att göra sitt andra mål i matchen. Och Färjestad utjämnar till 1-1 i SM-finalserien 2009. Om ni undrar så är det bara svensk idrottsdramatik när det är som bäst. Mitt i ett SM-finalspel i ishockey så låter det så här. Peter Nordström dubbla mål idag. Ja, det tycker jag. Det här är Färjestads starkaste linje här ikväll. Återigen i finalspelet. Peter Nordström, Jörgen Jönsson, Per Åslund. Åslund har inte varit helt oskyldig till de där målen idag heller, ska vi veta. Han har ju faktiskt gjort en bredsidespassning fram till första målet som Nordström gjorde. Nu sticker Stefan Liv helt tokigt och nu är det mål. Antingen om Ligården hade gjort det eller om han hade missat sig det mål. För det var en hasning i friläge med tom bur. Med mindre än 2 minuter kvar. Men det är akademiskt. Det är 4-1. Och det är Malena Erdman här ikväll också. Vad hände? Riktigt bra tryck här. Färjestad vinner den här matchen rättvist. Man kommer ut med en fart, energi redan från första början. Och ni hör vilket liv det är här inne. Och det börjar bli riktigt varmt här inne, Lasse. Kavajen är borta redan. Ja, det här kommer bli en härlig drabbning på söndag. 4-1 i den första SM-finalen till HV. 4-1 i den andra till Färjestad. Smak
kika lite grann i alla fall, Petter, på vad som kommer på söndag? Nej, vi kommer ju se en liten annorlunda matchbild helt klart. Men ett Färjestad nu som är inne i den här finalen. Det pratades väldigt mycket om just första matchen, att de inte hade matchtempo, var lite ringrostiga. Men just nu så har de ju visat med råg och måtta att de är verkligen inne i finalserien nu. Efter söndagsmatchen så kommer serien att vända tillbaka till Karlstad för två matcher i följd. Match 4 och 5 kommer sista onsdag. Nu är det stående ovationer i Karlstad. Jönköping, det är ni som tar över den här underhållningen på söndag. 1-1 i SM-finalserien 2009. Färjestad vinner ikväll med 4 mål mot 1. Vilken kväll, vilken atmosfär, vilken stämning. Ni som bara har gått på ishockey i Stockholm de senaste åren, ni förstår inte hur det har varit här. Det har varit enormt tryck, en häftig hockeyatmosfär. Två mål från Peter Nordströms klubba ikväll och de gamla kan än. Ja, det är det här det går ut på. Det är att vinna SM-guld och spela, så klart man måste försöka göra det bästa varje match. Du sa någonting om publiken här innan. Beskriv känslan och lira här inne. För oss är det nästan så tårarna kommer när man gör nationalsången med det här trycket. Och, många mer människor skulle få komma och uppleva en sån här match i ett slutspel. Den här fruktansvärt tryck. Och, man har gåshud en hel match, man orkar hur mycket som helst, så det är så jävla kul. Är det någonting som kommer tillbaka gång på gång när det är dags för hemmaspel? Ja, vi har ju en trogen familj i hela Värmland runt omkring er som hejar på oss. Och, vi älskar dem i publiken. Det är de som gör att man spelar bra ishockey år efter år också. Hade vi inte dem så... Ja, de är underbara. Just ikväll älskar de ju dig, det kanske du förstår. Ja, det hoppas jag verkligen. Att jag har gjort något bra idag i alla fall. Berätta om målen, hur du upplevde dem. Första var väl lite tur. Jag hoppade över min klubba, som tur var kom Åslund efter och sparkade fram under mig. Så, det var bara att skjuta någonstans. Jag vet inte, mellan benen eller vart han gick. Så. Andra i tom kassa, det är bra försvarsspel och rena turen. Så... Det är skönt att göra 4 mål. Hur väl flöt i den egna linan ikväll? Ja, men det är väl alltid. Man gör sitt bästa och ibland är man lite segare om andra matcher. Men idag fungerar det bra. Spelmässigt rent generellt, om du jämför med första fighten, vad tyckte du ikväll? Men jag tyckte första fighten var bra också. Vi skapade lite. Vi var lite för mycket upp och ner den matchen. Nu är vi jämnare en hel match. Och, nu ser vi verkligen fram borta matchen. För vi är jävligt bra på borta nu. Är han svår annars att få hål på, Liven? Ja, fruktansvärt duktig målvak, men vi har duktiga hockeyspelare också och de kan göra mål. Vi får in och ladda vidare inför trean nu då. Tack, tack. Det är gött att de får vinna en sån här match. Det är viktigt att vinna hemma matcherna. Som Färjestad-supporter, hur pass stor oro kände du när 2-1-målet kommer? Nu blir det 2-0 tycker jag. Nu är det ju nästan klart. Bara 10 minuter kvar och sen blir det ju 2-1 om ganska precis 10 minuter kvar. Men det kändes ändå som att Färjestad var det bättre lag. Det är himla kul. Kanske inte ska sluta ändå då, eller? Jo, det ska jag. Men det är väl alltid kul att få postera bra hockey innan man lägger av. Mm. Ja. Du, vad är din analys av matchen idag? Ja, lite hafs kanske i första perioden. Svårt att sätta någon riktig prägel på det. Sen i andra tredje tycker jag att det är mer struktur och idag studsar pucken med oss, tycker jag. Mm, hoppa in i också vad ni tycker. Jag ska bara berätta att Stefan hade det på din topp 3-lista. Du får berätta själv, Stefan. Nej. Ja, Tommy bad mig lista upp 3 färgsta profiler genom tiderna och det var Lob och det var Pekka och det var du. Ja, vad kul. Vad bra, Stefan. Det är skönt att du sköter dig då. Ja, tur. Vad känner du, Kalle, kring Jörgens spel idag? Det är ju alltid roligt att se att de som är äldst kliver fram, men det är ju bara så, va? De ska ju bära laget och de gör ju verkligen det då. Sen är det kul att på något sätt Lasse Granqvist sa en bra grej på slutet här. Vi pratar mycket om Jörgen och vi pratar mycket om Peter. Men Åslund var ju faktiskt riktigt bra idag också. Han är lite sådär, ja. Jobbar i det tysta och sådär. Ni har rätt god kemi i den här kedjan med honom också där. Jo, det funkar jättebra sen, ja. Vi kom samman här för slutspelet precis. Så. Han är enkel att spela med? Ja, jätteenkel. Jag tycker han är duktig att läsa spelet. Just nu har han en jättebra fart och han har haft lite problem under, ja, säsong tycker jag. Men nu är det mycket bättre och ja... Det strålar om honom. Men som du säger, han syns kanske inte, men han är där hela tiden, ja, och hjälper oss otroligt mycket. Ja, det är bra. Mm. Vilken kedja är ni i år? Vi kan inte reda ut vilken kedja som är vilken. Nej, vi är fjärde kedjan, absolut. Men, ja. Det är bra var det slipper honom press på det också. Precis, ja. Precis. Men ligger ändå bakom 3 av 4 mål där. I, ja. Ja, men, med 3 av 5 blir det. Nej, men vi har pratat mycket om bredden i laget. Och, ja, en dag som idag, så att vi gör mål, det är klart det är kul, men det viktigaste är att vi vinner.
Hur ska ni bete er för att fixa det här guld? Du som har vunnit några guld, vilka är de viktigaste parametrarna nu? Ja, framförallt att våga, tycker jag. Anfalla. Alltså bara kylig. Spela efter grunderna. Man har tränat i... Ja, sen augusti i alla fall. Det är svårt att räkna många månader. Men många månader. Alltså vi har tränat på det här dag ut och dag in. Och sitter det inte idag så sitter det aldrig. Så att lita till instinkterna, spela med ryggmärgen och njut framförallt.